Nu var på rekord. Vad håller du på med för ting? Jag orkar inte åka. Skäm ut hos grannarna. Jag bryr mig inte om. Ska vi göra nu då? Hur ska åka den där också? Jag ska väl ha någonting på mig kanske. Så ska jag ha den här. Det är inte sant där. Ja. Jag ska lägga upp på Facebook. Tok, då var ju Uppsala städer. Många tecken har du? Tre? Fan, håll på med. Fick plunta ligger inte det. Tre kuddar. Går bra det? Titta min bok. Jag vet inte vad jag är heller. Jag skickade bok. Har din anställda. Så jag ser hon ut på fritid. Ska du titta på tvn? Jag lägger mig nu. Jag orkar inte med det här.